Så situationen är sån att Samuel B. Roberts ligger och brinner och tar in vatten. Så en del av uppdraget är att vi ska få ombord personal med eldsläcknings- och utrustning och vattenpumpar. Och det är ju helikoptermänniskornas jobb. Och ni andra ska i princip skapa en försvarsring runt fartyget dit inga iranska fartyg eller flygplan kommer in för att kunna avsluta jobbet. Själva Samuel B. Roberts är ju försvarslös. Samuel B. Roberts är en Oliver Hazard Perry-fregatt och vi som ska flyga helikoptrar, vi ska hämta upp manskap och utrustning från USS Jarrett som ingår i den fartygsgrupp som USS Guadalcanal ingår i. Så det är också en Oliver Hazard Perry-fregatt. Så vi ska landa på den fregatten och sen helt enkelt hämta upp folk där. Så landa på Samuel B. Roberts. Lämna folket där. Sen ska vi hålla ett perimeterförsvar runt fartyget ifall det dyker upp någonting som de andra missar, så att säga, eventuella boghammarbåtar och sånt. Och sen när bränderna är släckta så att de kan föra skadade till helikopterplattan så ska vi föra dem från Samuel B. Roberts till USS Guadalcanal. Hornet-grupperna, de ska ju flyga till platsen där Samuel B. Roberts ligger. Och sen kommer ju mål rapporteras allt eftersom de dyker upp. Och då får ni ju samarbeta inbördes i grupperna, vilka som tar hand om vilka mål och om det behövs. Men om en grupp ger sig på ett mål och sen tar vapnena slut, då får man ju säga till den andra gruppen och be dem om de kan ta över och så vidare. Och Tomcats, ni har ju som vanligt jobbet att hålla fientligt flyg borta från området. Och Stril samarbetar främst då med Tomcat-gänget. Ni som kommer starta på USS Forrestal kommer ha en bit att flyga idag. Men det är ju bara att sätta igång och flyga. Ni kommer in i området lite senare än de från USS Washington. Eller från George Washington. Så att med lite tur så har den första Hornet-gruppen redan hunnit bekämpa några mål. Och så kommer ni in med nya fräscha vapen. Kan ta er an nästa gängmål som dyker upp, så att säga. Om ni skulle bli nedskjutna eller krascha eller så, så finns det Chevy 2 och Joker 2 på George Washington. Men de får ni bara använda er av om ni har faktiskt lyckats ta er till operationsområdet först. Så ni slipper göra om den här 25 minuters halvtimmes flygningen igen, menar jag. Och som vanligt så finns det ju lufttanker i området. Den har flyttats fram lite närmare för att ligga i anslutning till Samuel B. Roberts. Och som ni ser så kommer vi ju vara i precis mot gränsen till där Iran tycker ha sitt luftrum. Så att det kommer säkert dyka upp flygplan och vilja bråka med oss. Och vi är inte i mod att leka idag, utan det är liksom handskarna är av. Är det någon som har några frågor? Betyder det fire at will för oss? Om de upplevs som ett hot så får ni ju skjuta på dem. Det är Mr. C ur vägen. Så tar vi vårt höga C och drar iväg då. Ja, bara på. We're ready. Stand by.
Gissa vem som fick en blackout under katapultstarten. Inte jag. Inte du. Nej, men jag fick det. Klaffar uppe. Yes, yes. Vingarna till Master Reset. Ja, Master Reset och automat. Ja, automat är de redan på sig. Men vi tar höjd så vi ligger ovanför molnen i alla fall. Ja, och lilla raden är vaken så. Max släckt. Pontiac F till Mover on station. Bra, bra. Jag har inget att rapportera in just nu. Det verkar lugnt. Jag återkommer. Jag kan ju säga vad... Det är uppfattat att Mover bränsle är ändå billigt här omkring. Jag kan ju ändå säga gällande praktik. Det var, förlåt för förvirringen, men det var liksom det jag undrade om jag behövde flyga lite lägre. Ja, alltså jag har jättesvårt just nu att få kon på dem på radar. Det är inga problem. Som sagt, det var jag som stod för otydligheten. Jag borde markera att det var en fråga. Jag har den. 17 miles. Okej, shooter gänget. Nu har de plötsligt fått för sig att styra tvärt söderut här. Ett ögonblick. Vi har koll på dem. Vi har radar, vi har låsning. Har ni dem på radarn? Vi har övertagit radarkontakten. Attention Iranian aircraft in the no-fly zone. This is aircraft of the United States Navy. Turn back or be fired upon. This is your final warning. Attention Iranian aircraft in the no-fly zone. If you do not immediately turn back, you will be fired upon. This is your final warning. Hangar hot, hangar hot. Lite smått i alla fall tycker jag ser. Jag har Sparrow redo. Launch range, launch range. Jag tar skottet. Vad är det för flygplan? Jag misstänker eftersom de är fyra stycken att det är något fuffens. Det ser ut att vara Phantoms. Eld, eld. Sparrowen går inte iväg. Master on på, vad fan? Se om du kan få iväg ett skott då. Ta en heater för helvete. Är du säker på att det är rätt mål som är upplåst då? Level 3. Ja, ta en heater. Jag hör inte ens heatern av konstigt nog. Ah, ja, har du satt på vapnen då? Det är rätt säkert på att jag har. Vänta 2 sekunder. Fox 2. Pontiac 1, Fox 2. Det är en Phantom där, det är en Phantom. Yes, jag har dem. Splash. Splash. Var är nästa? Nästa klockan 12. Överta dem bara. Den borde vara bara att panga på. Tre grupp, klockan 3. För långt. Lite vänster. 160 grader. Ni får köra i kapp dem nu. Jag har inte visuellt. Och gör något upp. Nu. 12. 11. Tre grupp. Jag har inte visuellt. Jo, där. Jag ser dem. Fox du. Vi är för nära för att jag ska kunna få loss på dem. Det är lugnt, jag ser dem. Jag väntar och inväntar respons från senaste jaktroboten. Splash 1, Fox 2. Det är en jävel kvar, de fortsätter rakt mot fartyget. Där. Har du typ boresight eller PLM? Jag har boresight exakt på honom om du vill ta en Sparrow. Han är precis på krysset. Ja, men alltså du måste aktivera boresight. Ja, tror inte det. Jag tar den. Vi är inom visual range för fartyget nu. Vi kan inte låta dem gå närmare.
Pontiac 1, Grand Slam, Splash 4, Splash 4. Jättebra. Återvänd till patrullbana, så återkommer om jag kommer och dyker upp fler. Vi har slut på jaktrobot, på värmesökande jaktrobotar dock. Vi har bara sparrows kvar. Okej, behöver ni återvända för att fylla på? Inte riktigt ännu. Vi förlitar oss på sparrows och kanoner om det kommer till det. Okej. De svänger söderut. Åk in och genskjut dem. 078 35 nautiska. Rakt för över från er nu när ni är styrd som ni är nu. 078 kvitteras. Har vi eldtillstånd? Ja, jag tror att de är fientliga. De har plötsligt ändrat riktning här nu och styr rakt söderut. Uppfattat. Höjd. 6500 fot. Det är uppfattat. Uppfattar du allt det där? Ja, jag håller på att titta efter honom nu. Bra, jag har sparrows redo att gå i princip sekunden vi har dem. Jag tror inte det här är F-14, så de... Lås, 25 miles. Jag uppfattar att vi tar en titt på TV:n då och ser vad vi får upp av det hela. Jag tror det här är F-5-or. Jag får ingen radar överhuvudtaget. Så till när vi är inom räckvidd, jag tänker skjuta i oavsett. Attention, Iranian aircraft approaching the no-fly zone. This area is restricted and patrolled by US Navy fighters. If you do not change your course to north, you will be fired upon. This is your final warning. IFF-en säger fientlig, datalänken säger fientlig. Jag kan inte se den i tvn än, men jag tvivlar inte. Jag ser väldigt litet i tvn, men jag tror fortfarande det där är en F5 alltså. Mother, bekräfta true ship. Ja. 095 grader, 13. Vi har dem på egen låsning. I'm pressing the button. Jag har fått ett. Button, okej. Du får skjuta. 72 till Airfix, kom. Jaha, jag hade tappat lås. Det är ju Airfix. Fox One, jag tror att låsningen övertog. Jag vet inte om låsningen är kvar på målet eller om den övergick till att låsa på roboten. Vi har en låsning, vi har nog låst på roboten. Kors. Där, jag tror jag har låsningen igen. Det där är en F5a. Confirmed hostile. Tappad låsning. Nu har du låst. Fox One. Här då. Fan också. Ah, Jesus. Oliver Hazard Perry-klassen har en kanon som sitter midskepps med raketramp längst fram. Jag ser dem. Sitter han en kanon är... för den på båten så är den fientlig. Bakom oss. Jag ser dem. Nu blackar jag ut ganska hårt. Jag har tappat honom. Han är fortfarande bakom oss. Var beredd med facklor. Han fäller facklor. Observera fientligt identifierat flygplan som närmar sig båten eller fartyget. Jag tror det med två stycken. Jag vet inte om shooter fixar båda. Har planen återgått på tidigare kurs, mother? Nope, de åker söderut. Vad är det för flygplan? Vi har bekräftat F5-or, en av dem tycker efter oss.
Jag ser dem. Klockan 3. Jag ser en av dem klockan 9 också. Okej, coolt. Han är inte bakom oss längre. Det är trevligt. Jag tror att han fortsätter mot det primära målet. Han är i solen. Ja. Jag ser honom. Han är rakt framför oss. Ja, bekräftar. Fientligt flyg på väg in. Vi har dåligt med robotar och behöver antagligen lite hjälp här. Vision, du är ganska nära. Kan du bara assistera? Har du låsning på dem nu? Nej, det har du inte. Okej, Madder, ge mig en rektor. Fan, för sent. Fox 1. Splash! Mother, vi splashade en av dem. Vi letar efter den sista med kanonen nu. Han är rakt på klockan 6. Okej. Klockan 10-ish. 12. Yes, jag ser honom. Eller jag hade honom där några sekunder. Nej, jag ser honom. Eller det där är eget flyg. Någon av dem där är eget flyg. Biscuit också där. Det där är en Hornet. Jag har fattat. Vänster. Devil 3 till Madder. Fregatten är förstörd. Repeterar fregatten. Framför oss lågt. Ja. Jättebra. Klockan tre. Jag ser honom inte. Jag har tappat. Han har robot iväg på någon. Yes, på Hornet. Ja, vi alla som kan försöka skjuta ner det så det inte händer något dumt här. Det ser ut att vara splash på något flygplan i alla fall. Jag tror jag fick loss på honom. Jag tror att de fick den. Nej, vänlig. Ja, vi har ändå inga sparrows kvar. Kolla den andra killen klockan 12. Han är nere i vattnet. Är F5 nere i vattnet? Okej, Ghost, det är dags att få undan det där planet då. Jag bara gissar att han landade, därför att hade han... Ghost down. Hade han inte gjort det så hade de inte sagt snyggt. Bränsle 3000. Ja, kan bekräfta att Ghost är av. Jag tittar på honom i TV. Vi ligger för högt igen. Jag drar av på kraften. För snabbt också. Det är egentligen huvudproblemet. Då får vi se om lite ytterligare airbrakes hjälper den saken. Vi vill vara där kanske vid typ 180 knop. Vi befinner oss där ungefär nu. Okej, airbrakes in igen. Jag drar på lite på kraft så att vi har tillräckligt. Nu klättrar vi ganska fort, 190 knop. Jag har fattat, jag drar tillbaka igen och... fan ta det här lätta flygplanet. Alltså du kan lika gärna bara sätta gasen i tomgång vid det här laget. Det är ungefär där någonstans jag ligger. Det är inte långt ifrån alltså. 170 knop. Kan nog kanske ge pytte lite gas. 165. Istället för att ge gas så fäller jag in luftbromsen bara. Fair enough. 170 knop. 173-ish. Ja, vi kommer öka lite eftersom nosen är så pass mycket nedåt, men vi ska se vad vi kan göra. Så, då är throttle idle, så ska vi se om vi inte kan glida in på en räkmacka. 170. Slam arslet. Kom igen nu. Har vi det? Ja, vi har den. Snyggt gjorde, snyggt. Slarvigt i ordet för bättre efter, men det funkar, men jag tänkte på ju lite bränsle vi hade. Two wire, tror jag det var. Jag tror det där var first wire. Jag bryr sig inte bara lite nere. Sannare ord har aldrig sagts.